I koncentrat, och det började som sagt väldigt bra för MFF. De gjorde mål efter bara 20 sekunder mot Krakowia här i den senaste matchen hemma i Europaspelet. Här dröjde det lite längre, men inte mycket. Det var 4 minuter och Riks och Kiese Thelin är det som ligger bakom målet. Kiese Thelin som gör det. Ja, det man gjort så bra i början. In centralt med bollen, mycket folk överbelasta. Och så Sören Rex med sin fina inlägget. Utan att kolla vet han att Kiese Thelin kommer att komma på första ytan. Jättefint fotbollsmål. Mer samarbete de emellan den gången från Rakip, som du sa, kanske inte var tanken att den skulle gå till just Nalic, men Rex hade definitivt tanken att den skulle gå till Kiese Thelin sen. Det hade han. Han är klar med det när han gör skottfinten där. Vet att Kiese Thelin kommer att backa ur, öppna upp ytan för sig själv. Så får han inte riktigt rätt på första touchen, tror jag, men det här är en fin först Nalic, bra till Rex. Och så lite för kort första touch kanske där, den touchen är viktig för att komma från sin försvarare. Och så är det ett behärskat avslut. Mm, skönt, Kiese Thelin, 2-mål-skytt efter bara dryga kvarten alltså. Och MFF matade på. Lokomotiva Zagreb hade knappt bollen under kontroll över halva plan. Och Nalic 3-0. Det här tycker jag är matchens behållning. 2 gånger om, först är det Levicki in till Rex. Och man hittar spel bakom motståndarnas linjer. Och sen så Rex hittar bakom backlinjen till Berget som tittar upp. Vet att Nalic kommer där och han är helt ren i den ytan. Väldigt, väldigt bra. Lycklig Nalic, verkligen. Han såg otroligt glad ut efter det där 3-0-målet. Flyttar fram till den andra halvleken nu. Det fortsatte ungefär på samma sätt, även om MFF kanske lugnade ner sig lite. Levicki med ett långskott här som aldrig var riktigt nära visserligen. Men Levicki var desto bättre i defensiven och han verkade ju trivas med det som han var inne på själv också. Han och Rakip funkar väldigt bra tillsammans. En bra samarbete här också när Larsson fick några smällar på vägen fram och så dundrar han ju in 4-0 till MFF. Ja, jättefint vägspel. Full för sin löpning den här gången inåt banan, bryter in och så med vänsterfoten. Och så att han sa att han har gjort ett par på träning. Men det är ju såklart skönt att göra det när det är skarpt läge, även om det var redan 4-0 på det här läget. Han verkar skakat av sig den där smällen som han fick i alla fall. Och kom ju ett mål till. Läckert det här också. Klacken Nalic och sen Kiese Thelin, Larsson och sen Sören Rex. Ja, det är lite signifikativt för matchbilden tycker jag. Och så är det misstag när Lokomotiva ska spela sig ur en situation som de inte klarar. Och sen är det jättefint kombinationsspel. Rex som sätter sista målet här. Matchens spelare sa du om Sören Rex. Det ligger lite där. 2 assist och 1 mål också. Ja, jag tyckte han var fantastisk matchen igenom. Något som inte var fantastiska matchen igenom, det var väl egentligen Zagreb. Tuccia Alvald som kom in och han skapade ju någonting mer än egentligen någon annan i matchen gjorde. Det var deras enda skott på mål. Vad blev det? Blev det 16-1 i skott? Ja, nej, de hade inte mycket.